Henrik flyttade från sin hemby för några år sedan. Men nu är han tillbaka i sin by igen. Tillbaka med det enda syftet att få skaffa sig ett vanligt jobb och få träffa sin familj igen. Han är just nu på besök hos sin syster. Jag ska sticka till arbetsförmedlingen. Vad bra. Får jag äntligen ut därifrån? Ja. Gott då. Ja, jo tack. Det är jag som har åkat här. Inte alls tårt. Nej. Ja, vad fan, hej då då ser jag. Kan du säga vad klockan är? Jag har inget klockan. Är du fattig eller? Jag är klar. Slå ihjäl din jävel! Hör du det? De två registerna återvänder till den enda personen som de litar på. Eddie. Vad fan har hänt med er? En månad senare. Ja, dricka. Nej, jag har fan inte sett dem alltså. Men om jag ser dem så kan jag ringa upp igen. Kom hit! Helvete, jag har den jäveln här! Jag vill ha den här. Exakt här. Fattar ni den här jävlar? Nu får du fan fixa hit den. Fixa hit den. Det är lugnt. En tid senare. Henrik känner att han måste tala med sin gamla vän Jonas om vad som har skett. Shit, det är kört för dig. Vad fan ska jag göra då? Det finns inte mycket jag kan göra. Jag måste sticka från stan. Det blev det farligt att gå ut. Det är du snack. Vi måste slåss. Du och vilket gäng. Jag rådde väl ett gäng? Bra tag sedan. Vad hände? Jag såg att han inte ville slåss. Så han gick med Eddies gäng istället. Så han är med Eddie nu? Nej, inte riktigt. De har med en tyst överenskommelse. Men han har väl fortfarande sitt gäng? Ja, men... Berätta! Han har ingen makt längre. Han har aldrig haft det. Vi måste försöka. Hallå, är Henrik inne? Nej, det är inte. Skulle vi kunna komma in och prata lite? Nej, verkligen inte.
Vad har hänt? Henrik och Jonas kommer fram till en plan. Eddies vänner har aldrig mött Jonas förr, så det han ska se till att legisterna får en speciell present. Det är fixat. Okej. Tjena jobbar! Det är bra. Ta fan det. Jag grabbar, jag måste gå och pissa. Fixat. Ja. Ja, jag hörde vad som hände. Ja, jag vet. Han tog oss med överraskning. Det ska inte hända igen. Du måste förstå att... Det här får fan inte hända igen. Är det med Lisa? Ja, du får skylla dig själv. Du skulle fan inte ha kommit hit. Ja, tja. Tja, det är Björn. Vi måste snacka. Om? Jag har hört vad som har hänt. Och? Du ska veta att det här hade ingenting med det att göra. Jag har hört att du inte är så jävla lojal mot Eddie. Så kan vi hjälpa till lite? Nej, även om jag inte gillar allt de gör, så kan jag i alla fall inte hjälpa dig. Skit i det då! Ja. Du nöder mycket sin, din jävel! Ta fan! Ja? Jävla skit! Fan vågar du? Jag som snackar, fattar du det? Ja, åt helvete. Har du alltid fixat? Han föll i ryggen. Har jag oskyldig? Ja, jag låter honom lika oskyldig som dig. Nej, jag ringde inte för att tjafsa med dig. Vi ses imorgon. Ja, vad ful. Ja. Vad kände jag? Ring runt lite, för nu är det på det. Visst. Thank you.
Jävlar är det hämnd. Hämnden är min. Döda de jävlarna!